Ett taxibolag tar 57 kronor i framkörningsavgift och 19 kronor per kilometer. Kostnaden K kronor för att åka X kilometer beskrivs med den här formen. Vilken är den oberoende variabeln? Och den oberoende variabeln, det är hur lång sträcka som man kör. Så kostnaden är den beroende variabeln, för det beror ju på hur många kilometer man kör. Men vi har en oberoende variabel som är körsträckan. Så svar. Den oberoende variabeln är x, som betyder körd sträcka. Det är den oberoende variabeln.